Att kvinnan, denna förkrympta form av människa som står under kvinnor ska mannen, be och uppträda i anständig skulle kunna vara jämlik med mannen. Med blygsamhet och någon förför en jordrimlig inträdande. Smycka sig, inte med håruppsättningar med guld eller pärlor eller dyrbara kläder. Utan med kvinnor ska inte låta sina behov som en man. Jag kan inte resa. Jag kan inte stanna. Hjälp mig.